Jag tror att vi har ingredienserna för att få en lyckad fest. Jag vet ju vad Christos kompisar går för efter svensexan. Och jag har hört att möhippan var inte så dålig heller. Så jag tror vi har bra ingredienser. Sedan har vi ju på Matildas släkt. Vi har fått höra att det finns många musiker och sångare. Och från Christos sida så...